Ja, då sitter vi här och spelar FES som kommer ut imorgon. Eller ja, när det här ligger ute då kommer det här förmodligen redan vara ute. Men det här är torsdag och släpps på fredag. Och jag har spelat lite grann. Och min sambo sitter bredvid mig och har kollat på några minuter. Jag vet inte riktigt hur länge jag har spelat. Men jag har samlat några sådana här guldkuber. Och då har jag fyra stycken. Och nej, kolla, till och med. Gud, vad många jag har. Ja, jag har sex stycken då. Här behöver man då åtta stycken för att komma in. Det här är en sorts hubbvärld kan man kalla det. Men jag har just precis öppnat en dörr som behöver fyra stycken för att komma in i. Och det är det jag tänkte ta via mini nu. Och jag har inte varit här så jag har ingen aning om vad som väntar. Så då går jag in. Och Fez är alltså ett spel där man ska, ja, det är problemlösning genom att vrida och vända på dimensionerna. Så det som är i 2D ändrar man till 3D och då kan man ta sig till olika platser. Och det hela går ut på att samla små guldkuber. Om ni tittar högst upp till vänster så ser ni att det skiner någonting. Då och då kommer det strålar. Som till exempel där. Det betyder att det är en kub där uppe. Och den vill jag åt. Och det är väl... Ja, här har vi en sån här kub. Serverat på ett fat. Då tar vi en sån. Och då ser vi då att det är två kuber som vi har i den här världen. Eller ja, två kuber som vi har tills vi... Två bitar av en kub tills vi har en hel kub. Då är det bara att gå och utforska och ställa sig någonstans och vrida och vända. Och det är jätteofta som man kör fast och bara står still som en idiot och inte vet vart man ska. Fast nu verkar det... Nu får kuberna servera det här. Ja. Eller så är det vi som har blivit duktiga. Och alla de här små fjärilarna och fåglarna och sniglarna och mössen och larver och allt det där. De är helt harmlösa. Så det är än så länge, jag kanske ska spela en timme eller något. Jag tänkte spela från början, men det var så sjukt tråkigt. Det var en larv. Ska kolla om den dödar mig. Den dödar mig. Nej, ja, just det sparas lite här och där också. Lite då och då. Okej, inomhus kunde jag inte snurra. Jo, jag tänkte spela från början, men det var sjukt tråkigt. Det tutorial och jag fattade ingenting och jag lärde mig grunderna så att säga. Visst var det härifrån jag kom? Ja, det var det nog. Då kan man klättra lite så här, som i Zelda. Det finns väldigt mycket Zelda-referenser. I mitt hem där jag började, det var en bild som påminner väldigt mycket om första Zelda. Och när man öppnar skattkistor så påminner det väldigt mycket om Zelda. Jag vet inte riktigt, jag tror jag ska upp hit kanske. Vad var det han ville där då? Nej, det var ingenting. Jag har en liten färgglad kub med mig. Som min kompis. Som håller mig i handen och visar mig saker som jag inte vet någonting om. Väldigt speciell röst. Ja. Vad är det för sån här röst? Råttor igen. Där hade vi en kittel som gick. Alltså de serveras verkligen på fat här. Tidigare har man fått kämpa och verkligen leta och lista ut hur man ska ta sig till de här kuberna. Men nu helt plötsligt när jag gick in i den här världen och började spela in, då är de ju lätta som helst. Så jag kan heller inte. Är en kub här inne också? Oj. Jag tror inte jag kan göra någonting i det här rummet. Faktiskt. Usch, jag gillar inte hur det flimrar på TVn. Ah, jag slutar.
Det var ju någonting som det här spelet gjorde i början också. Det såg inte du, Gabriella, men när jag började spela så lurades spelet att det hade kraschat. Och nu, jag vet inte. Och nu spoilade jag det för alla. Fast om det var i början av spelet så... Ja, det är de första minuterna typ. Men det här var ingen spännande värld alls att visa upp. Och jag går jämnt vilse i det här spelet. Gud vad jag har gått vilse. Och det kommer jag säkert göra nu också. Det kommer inte vara ett dugg kul att se. Ja, det var ju dumt. Det är inte klockrena... Jaha, varför dog jag där då? Det är inte klockrena plattformskontroller direkt. Ska jag in i det här rymdrummet ändå? Tror du? Jag gör ju det. Jag blir så ledsen. Här är den här vart. Ja. Till vänster då? Nej, där har jag inte varit. Och inte till höger där heller väl? Eller? Inte jag heller. Det är... Än så länge ser många ställen... Ja, än så länge ser många ställen väldigt likadana ut i det här spelet. Det är inte mycket som skiljer platserna åt, måste jag säga. De ser lite lika ut. Och det är lite synd. Ja, men det är larmen. Nej, då vet inte jag. Då är vi klara här. Vad tragiskt i så fall. Vad ledset. Den här stora där, det kommer jag garanterat ifrån. Det här ser ju nytt ut. Det här ser ju väldigt nytt ut. Ja, nej. Det är kanske inte så underhållande, men det ger ju en rättvis bild av spelet. Absolut, det är ganska långsamt. Alltså man tar sig inte till så många platser fort. Nej. Ganska långsamt. Man kör fast ganska ofta. Ja, man hoppar omkring och letar och snurrar. Men vad tråkigt att det inte finns någonting på hela den här väggen. Mycket tråkigt. Ja, så då vet jag inte vart jag ska. Jag öppnade ju den här dörren för då tänkte jag att ja, då kommer vi ha jättemycket att göra. Men det kanske bara var en bonusvärld eller något. Det blinkar ju inga kuber nu heller. Nej, så då är de väl tagna allihop. Ja. Tagna. Om de inte är i rymden. Ja, det kanske är någonting med rymden. Som jag inte kan göra just nu. Här fattas det fortfarande två kuber och här fattas det jättemånga kuber. Ja, ah, jo, det är, jag behöver fler kuber för att ta mig dit. Ja. Så det finns bara det där stället som jag kan till just nu, och jag vet. Nej. Det är stället där. Och här har jag ju tagit allt, tycker jag. Ja, här är inga kuber som blinkar. Nej, det går inte att gå in i den här dörren. Är det en dörr? Ser ut som en dörr. Kanske ett fönster. Nej, ingen kommer höra vad du säger, Gabriella. Du har ingen mikrofon. Ändå. Nej, det här är helt hopplöst. Det här är inte ett spel för dem med dåligt lokalsinne som jag har. Absolut inte. Det finns en karta. Det finns det. Men ni ser, det är inte mycket att hurra för. Ja, nu försvann saker också. Av någon anledning. Okej. Okay. Nej, nu kommer inte... Nej, nu försvann de. Nej, försvinn... Nej, nu försvann de inte. Jag förstår ingenting här.
Kan du trycka på något annat än den du är på nu? När du var på kartan? Trycka? Ja, kan du gå till någon annan värld? Nej. Nej. Det är bara att... Ja, den här kartan kunde de lika gärna ha struntat i. Okay. Det är mer för att man ska hålla koll på man har varit. Ja. Ah. Nej, jag fattar ingenting. Klockan? Jaha, ja, jo, den var ju... Den ringde jag ju i. Ja. Ja, kanske. Det går inte. Och när jag tryckt så många gånger så nu står han så här ett tag. Oj. Är det några symboler på klockan där också? Där är fyra rutor. En ruta. Två. What? Det här är ju ett i så fall. Ja. Men då är det här också ett. Tre. Nej. Är det hur mycket klockan är? Här är klockan tre. Ja. Förstår du vad jag tänker? Ja. Men vad fan är klockan här då? Allt. 12, 3, 6 och 9. Ja, det här är ju helt sjukt. Men ljudet däremot. Tänker du när jag spelat dun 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 dun. Nu gör det bara tre. Nej, de har inte gett någon ledtråd eller någonting överhuvudtaget vad man ska göra här. Men säger bara klockan. Men du... Ja, vilken är mörkast då? Näst ljusast. Varför tror du att man ska göra så? Jag vet inte. Nej, du bara gissar. Jag ska gå upp och fråga den där fiskmåsen. Där ska jag nog vrida och vänta lite grann. Sådär. Hej. Ej! Ej! Nej. Kycklingen lyssnade inte. Fiskmåsen lyssnade inte på kycklingen. Har vi varit här? Ja, det har vi. Alltså, det här är skittråkigt. Det är inte alls kul att vi har varit överallt. Jag fattar inte vart vi ska. Där nere har vi någon jävla dörr. Varför tror du? Du bara inte, hittar på saker hela tiden. Alla andra dörrar har... Ja, men snö. Nu händer det saker i alla fall. Undrar vad menar? Ett Tetris-block? Jaha. Okej. Okay. Oj, kolla, vänta. Åh, vänta. Vänta. Vad händer nu? Vad kan man göra med de här? Kan man knuffa de här också? Okej. Okay. Kan man lyfta upp dem? Ja, men titta! Kan jag hoppa? Åh, oh, hej. Åh, oh, hej. Åh. Oh. Han ser ganska gullig ut. Jag tror han ska gå sig. Kör en ja, jag tror att går bär omkring. Jaha, nej. Oops.
Nej, men... Ja, men det är kanske som man ska göra. Men hur ska jag komma upp med den här? Ja, jag kan försöka. Men, va? Det blir olika från olika håll. Ja. Nu sover han. Men... Den här är ju rätt, men om jag ändrar någon annan, då blir de fel. Jag fattar inte. Behöver jag mer klossar? Var det den dörren du kom ifrån där nere? Jag vet inte. Finns det fler dörrar? Ska testa. Om det var det nere... Vid klock... Klock... Eller, va? Var den här dörren jag kom ifrån? Är du säker? Ja, just det var det ju. Nu är de tillbaka. Snurra. Snurr. Och så testar du och ser om jag snurrar ihop. Kolla om det dyker någon ny dörr. Där kanske ser ut att kunna bli en dörr. Eller där. Men här också i så fall. Så är det inget hål. Är det inte? Nej. Men där är det. Okej, så vi lägger dem så här då. Ja. För det kanske är så att där man ska inte göra så att det är rätt från alla vinklar. Utan man ska göra så att det är rätt från den vinkeln där man vill ha en dörr. Ja, det är ett väldigt förvirrande spel. Men släpp. Ska se om det blir en dörr nu då. Men inte blir... Oj. Varför blir det B? Vad vill den säga? Om... Men varför lyser de här så rosa upp? Ser du? Ja, jag ser det. Det lyser annorlunda. Vad är grejen med det? Jag vet inte. Snurra igen och testa från alla håll. Det där gick inte. Så den. Åh, jag blir så trött på det här. Nu är det i alla fall något jag vill göra. Ja, men det händer ju inget. Det så händer. Okej, han kan inte plocka upp den när han står på dem. Tråkigt. Nähä. Hur ska jag göra då? Gå ut och gå in igen. Sådär. Så kan man också göra. Och så ska du stå där. Där. Du ska ju stå där och du där. Våran teori stämmer inte för fem öre. Det blir man går ut genom dörren nu under det här. Tror man kommer till en annan plats? Kanske. Nej, jag faktiskt inte. Nej, inte jag heller. Åh, oh, gud. Nej. De här pusslen är för abstrakt. Nej, det händer ju inte ens något. Nej, jag bara går där jag gått förut och det är inga kuber här någonstans. Det är lite tråkigt. Nej. Jag vet inte vad jag ska tycka om det här faktiskt. Här har vi det här stället igen. Där vi sprängde lite bomber förut. Där får man spränga lite bomber. Här kan jag inte hoppa. Nej, det kan jag ju inte. Eller? Jo, det kunde jag visst. Här är ett fönster som inte går att gå in igen. Nej, precis. De är exakt samma form som dörrar.
Nej, jag har ingen aning vart jag ska. Jag har gått vilse. Vad bra att jag börjar spela in just när jag börjar gå vilse då. Det är jättekul att se på. Otroligt roligt. I värsta fall så klipper jag bort all vilsegående. Alltså det här är ju bara platser som vi redan har varit på liksom. Och det är inga kuber kvar här. Tokiga alla kuber, det känns som att du borde komma till ett nytt ställe. Och det nya stället kommer ju ingenting. Vad är det här då? Var är det där jag kommer ifrån nu? Var är det där jag kommer ifrån nu? Nej, jag tror inte. Tror du inte? Jag vet inte. Nej. Inte jag heller. Nej, det här är inget kul. Jag vet inte vart jag ska. Här går det att klättra upp. Det kommer ju leda någonting. Det här minns jag ju när jag gjorde första gången. Och där är skattkistan som vi öppnade. Och sen när man hade öppnat den här skattkistan och hade tagit sig hit upp, då fanns det liksom ingenting mer att göra. Det var inte så att det är någon så här väg som går till nästa del eller ens hubbvärlden eller något sånt där. Utan nej, då får man klättra ner. Det är så konstigt. Nej, och kan man inte trycka på start någonting? Nej, det går inte det heller. Och här går det inte att göra någonting. Man kan vrida så här. Man kan zooma ut. Men det säger mig ingenting. Så står det typ lite där i hörnet. Secret. Men här ser man ju den här världen som jag, den har guldkant. Det betyder att jag har tagit alla kuber i den här. Men hur ska jag ta mig till den här till exempel? Det måste ju ha varit här jag varit. Nej, jag fattar ingenting. Så det är ju så kul nu, för nu måste jag gå hela vägen ner också. Det är helt underbart. Det borde finnas en dörr högst upp på banorna. Högst upp på banorna när man har kommit högst, så högt det går. Så måste det finnas en dörr där som gör så att man slipper gå hela vägen tillbaka. Man kan ju inte hoppa hela vägen tillbaka heller. Nu är jag högst uppe på den här. Ja, åh gud. Det är så tråkigt att man måste gå hela vägen tillbaka. Det kan ju inte vara. Jag måste ju missa någonting. Men jag har ju inte det. Utan det är så dumt där helt enkelt. Här har vi den här. Här är ju liksom ingenting av nytta heller. Ja, ah, jo, det där var ju kul. Det finns liksom ingenting att säga heller. Det finns ingenting att säga om det här. Det kan ju inte vara så att det ska få stämma i alla vinklar. Det är ju omöjligt. Det kanske ska vara att man ska blocka ljuset i alla vinklar. För det var ju någon gång... Blocka ljuset? Vilket ljus? Massa ljuset.
Blocka ljuset. Hur då? Men någon gång när du la dem så blev det blockat. Ja. Men hur? Jag vet inte. Nej, jag undrar om det bara inte var en bugg helt enkelt. Nej, jag fattar ingenting av det här. Var är utgången där? Men nu är jag på väg åt fel håll igen, uppåt. Men finns det någonstans jag kan gå här? Ha! Okej. Okay. Hur ska jag ta mig dit då? Är det tänkt? Du vet inte jag eller? Men du får väl snurra åt andra hållet. Nu är jag bakom här. Så. Nej, jag förstår inte. Här har vi klockan igen. Det är väldigt kul. Nu förstår jag inte heller. Nej, mörkast. Nej. Ja, jag tror det. Så är det sån här. Boom. Så den här kanske? Nej. Då provar vi andra ordningen då. Sen här va? Nej. Jag vill fortsätta gå tillbaka där den har gått flera gånger. Inga kuber här heller. Även en lila dörr. Är det någon dörr i hubbvärlden som jag har missat kanske? Vad är det här? Vad händer nu? Det här har inte jag sett. Det här har inte jag sett. Vän? Nej. Nej. Jo, med träden ser Paper Mario ut. Super Paper Mario. Ja, det var ju meningslöst. Oj, va? Va, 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 va? Ah, nej, spis! Det är ju inte gott. Men vad hände nu då? Varför blev det så? Jag kan ju inte hoppa förbi dem heller. Jaha, det var ingen har... Jo, jag vet, men ingen har berättat om dem där för mig. Jag vet inte om jag... Om det betyder att det har hänt någonting högst upp. Jag vet inte. Jaha, nu vill han någonting där uppe. Så det vill inte jag. Tydligen. Här har vi hubbvärlden igen. Ska jag gå in dit och leta efter en ny dörr då? Nej, gå och prata med honom. Prata med vem? Med honom. Ja, okej. Det är inte långa laddningssekvenser i alla fall. Om jag bara kommer ihåg hur man tar sig upp dit.
Nej, härifrån kan jag inte hoppa. Vad är det här för... Är det bort i klockan där eller? Ja, det är det. Åh gud. Va, va? Han vill ju, han säger ingenting. Behold, a warp gate. Aha. Ja, jag har hittat en sån där som connectar till en annan. Men... Vänta nu, är det här ett ställe som jag har varit på redan? Ja, det är inga orbs här. Eller hur? Ja, men jag... Där har vi någon lila grej. Jo, det här känner jag igen. Här har jag varit förut. Ja, där har vi en orb. Och där ser du en lila switch där. Mm. Tror jag kan hoppa till den där. Ja, det kan jag. Jag provade att ställa mig på den. Men han sa att jag är för lätt. Jag antar att den öppnar någon lila där nere. Kanske. Kan du ta med de där stenarna annars? Nej, men den låda där uppe. Den måste jag ju kunna göra någonting med. Ja, nej, jag kommer inte upp dit såklart. Mm. Va? Snurrar? Ja. Du kan klättra upp någonstans och hoppa ner. Tror du? Mm, ja, kan testa. Mm. Oj, oj, där har vi en skattkista också. Då snurrar det igen. Ah, nej, men... Oh. Ja, men... Ja, jag kommer ju inte ramla igenom i alla fall. Ja, ah, jo, du menar lådan till höger där. Ska jag äta kistan först? Jo, men kom igen. Nu får ni se hur det ser ut när man öppnar kistor också. Nice, treasure chest. En till kista. Där uppe? Ja, till höger. Aha. Ah, nej. Ja, nej, men det är bra. Det som är bra är i alla fall att här fanns det ju kryllare av saker. Ta lådan nu då, så du inte tappar bort. Men jag vill ta den där lilla kuben. Got to have the cubes. Hur många har jag nu då? Har jag fullt? Nice. Vad fick jag i kistan förresten? Kub? Inte jag heller, jag glömde kolla. Åh gud, inte undra på att vi suger på det här spelet. Typ, åh, en kista. Vad fick vi i kistan? Jag vet inte. En dörr? Har vi inte gått igenom den där? Jag vet inte. Okej, så vi ska försöka ta lådan nu. Ja. För den där är helt hopplös. Hur ska vi ta lådan? Åt andra hållet. Derpy, derpy, derp. Men det är kuber som är hela vitsen med det här spelet. Jag vet, men nu är det ju någonting annat som du inte har sett för. Switch. Kanske du har. Jag vet. Nej, jag har sett Switch. Switchar, men jag har inte plockat... Jag har inte gjort någonting. Okej, okay, Lägger du ner lådan? You did it. You found the secret passage. Verkar uppe. Ja, det verkar som så. Det känns lite som bonusbanorna i Super Meat Boy som är så här retro. Um,
Okej. Jag kan hoppa på den där härifrån. Det blir trevlig musik. En trevlig switch. Man kan lägga en snigel på. Nej, jag kan inte ta med mig dem eller. Men jag vill ta den där biten där. Ska jag få den att flyga iväg? Nej. Ja, den flög iväg. Det är ingen kyckling. Derp. Men slänger den här av. Hur går det? Lådan respawnar. Ja, men så här, tajer. Kan du inte hoppa med lådan? Jo, men jag kunde ju nästan inte hoppa någonting. Du kanske måste kasta. Ja, jag tror det. Jag tror de inte åker upp. Eller Tetris T. Joho, så gjorde den där. Trollad över Tetris T. Okej. Det ser ut som att det kommer bli en portal där. Sen. Tror du det? Mm. Eller det såg ut som en sån där som inte gick öppning. Där har vi något. Eller en dörr. Dun, dun, dun. Nej! Nu är sånt här jävla rum igen. Kan man snurra då? Ja, det kan man. Rum var man inte. En lådjävel. Derp. De är så. Jag kan ju inte kasta upp den heller. Det här är värsta pusslet. Pusslet som vi förstår. Ja, precis. Nej, Gabriella, inte Crazy Frog. Det var inte meningen. Arbetsskada. Jag sa det innan jag tänkte mig för och så ångrade jag mig efteråt. Så här. Nu har vi tillräckligt med kuber för att... Jag tror det stod ju 5 cubes. Without the doors. Ja, precis. Och nu för en gångs skull så blir man teleporterad. Åh, gud, spela 38 minuter nu typ. Ja, precis. Precis, det var jättetrist. Men ja, man fick se ställen i alla fall. Okej, vart är vi nu? Det här är en sån här portal här, ja. Ja, det är lite Metroid. De har sagt att det är lite Metroidvania. Men, fast ändå inte. Ja, och det är så det känns. Det är ungefär så det känns. Metroidvania, fast ändå inte. Ja, man levelar ju inte upp vapen. Nej, håller på. Precis, så det är det som är skillnaden. Och man får ju inte så här nya abilities som gör så man kan ta sig till platser man inte var förut. Men känslan verkar vara ganska mycket backtracking. Och det är ju ganska... Jag gillar inte backtracking. Nu kommer jag in här. Fast med tanke på förra dörren. Kom in här. Nej, det gör jag inte. Den var inte så rolig. Så får vi se hur rolig den här är. Ja, jag har någonting att göra de sista 10-15 minuterna i alla fall. Borde egentligen klippa bort. Oj, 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 oj. Space. Nej, men titta. Det är typ annan... Det ser ut som en pingvin. Det ser ut som Tokyo. Ja. Ah. Och musiken är ju nice. Kan man stå på soptunnorna? Nej, det kunde man inte. Här är en stege. Stegen, det är väl nytt? Det
det är ju lite så att man blir väldigt frustrerad när spelet inte gör som man vill och man inte vet vart man ska. Men sen när allting, när allting börjar gå som det ska, så förlåter man det. Mm. Det blir lite så. Det är ett väldigt mysigt spel. Ja. Och typ, det är ju ett smart spel. Ja, och jag tror att det har mycket att göra med att man inte riktigt... Jag har ju inte spelat det här något länge alls, så du spelar ännu mindre. Du har sett det ännu mindre. Så jag tror det har mycket att göra med att man inte riktigt är van med att tänka på det här sättet. Vad är det här? Det här ser ut som något viktigt. Och sen blir man ju väldigt förvirrad av det överhuvudtaget, för det är ingenting man märker i andra spel på det här sättet. Men man kan ju förstå lite varför det tog så jävla lång tid att göra det. Det finns ju andra spel som har det samma koncept, att man vänder och vrider på världen liksom. Men inte så här. Jag menar typ Super Paper Mario är inte ett dugg nära. Nej, egentligen inte. Crush, det Crush som jag spelade till 3DS som jag berättade, det som var så sjukt fult. Det var jättebra spelkontext, men det var så fult. Det är ju lite samma här, fast på ett, jag vet inte. Jo, det är ganska likadant, fast... Fast det är inte alls lika charmigt. Nej, men har jag varit inne i den där dörren? Vet inte. Du borde byta färg eller något när man har varit inne i den, så man vet vilken dörr man har varit i eller någonting. Fast eftersom det är backtracking, så kanske man ska upptäcka någonting nytt när man går in i den. Gud, det är jättemånga kuber som jag behöver. Där var det en liten råtta. Lite svårt att veta när man ska sluta spela det här spelet. Det är inga tydliga bryt, tycker jag. Du kanske går ner här som inte du varit på den där. Jag har ingen aning vart jag ska. Det är en pil. Den ska vi inte följa. Nej, vadå då? Här har vi redan varit. Eller? Alltså, jag blir galen på det här spelet. Nej, alltså... Men det var det jag sa. Bakom de där dörrarna, det fanns inte så mycket att utforska. Nej, jag vet inte vad jag gillar, vad jag tycker om dörrarna faktiskt. Jag tror jag vrider lite för lite i det här. Ja, det var det jag tänkte säga. Du snurrar inte så mycket som du borde. Det ser ut som ett pussel. Ja, ni hör förresten att typ, när man står här så är ljudet på ett sätt. Men sen går man bak, så blir ljudet, inklusive musiken och allt det där, precis som att man är bakom en vägg. Det är lite nice. Men är det någonting jag ska göra här, tror jag? Är det där en dörr vi har varit i? Ja, det är det. Ja, men då vet jag ju faktiskt inte. Så här är det. Det är så här spelet är. Man får lite framgång och sen tar det helt stopp. Och det är säkert någonting som är jätteuppenbart nu som inte vi ser. Vad är det P-et för något, till exempel? Det är bara skylten. Det där tycker jag ser pussligt ut. Jo, det ser ju pussligt ut, men... Det ser inte ut som att man kan ändra något så. Det går inte att pyssla med det där ens. Nej. Där är en stor gång, men det var väl därifrån jag kom. Det lär jag vart. Åh, han öppnade den där. Det var ju skumt. Aha, nej, jag vet inte. Känns som att man varit överallt i det här området. Det är så mörkt! Men jag tycker aldrig om regn. Har du någon idé? Nej. Du har ju
varit i den dörren och du har varit i, alltså den högst upp och sånt, den där till höger. Vad är det? Ingenting. Snurra lite till då. Det är härifrån jag kom. Där är ju inga dörrar. Va? Nej. Nej, jag tänker, där är en dörr. Det är ju inte samma dörrar på alla sidor. Nej. Det är ju olika dörrar. Men då är frågan om det har varit i alla dem. Den går till höger här. Den högra har varit i. Och den är uppe. Synd att det inte är något kristallsken. Något guldsken som där är på vissa, på vissa andra. Ja, just det här var ju typ en av de första jag var inne i. Åh, gud. Jag tror jag har varit inne i alla dörrar nu. Ja, men det var tråkigt att när man öppnar någonting så är det liksom ingenting i det. Det verkar bonusaktigt. Har jag varit här då ger jag upp. Ja. Jag har absolut ingen lokalsinne i det här spelet. Noll lokalsinne i det här spelet. Ja, oh, nej, jag känner mig lite klar här nu faktiskt. Måste jag säga. Jag känner mig faktiskt lite klar. Och det kan ju bara vara tre dörrar i den här världen. Men kan du ta dig bort från den här världen? Ja, genom att gå in i dörrarna. Då är du sett. Ja, men de dörrarna finns inga andra dörrar. Nej. Det är de tre dörrarna. Så det här var typ default. Och här, den här. Nej, det var inte här jag började. Det här är min hemvärld tror jag. Men här har jag tagit allting. Det känns som att jag har gjort det i varenda. Men vad det hela? Nej, det här är inte alls min hemvärld. Jag ljög. Nej, jag förstår inte vad jag ska göra. Vad är det för ställe då? Det kommer inte jag ihåg. Men tre av förra dörren blev nummer 4. Var det säkert? Det är det. Ja. Den har ju inte öppnat. Nej. Och så var det där den första. Nej, där har vi öppnat. Vad är det här då? Jag kommer inte ihåg, men det är något ställe där vart. Ja, där är ju. Fast det kan ju finnas nya. Men saker. Om jag ställer mig i hubbvärlden där jag var nu. Och så glor jag bara på kartan. Så kanske jag förstår kartan. Nej, det känns lite grann som att det får vara klart nu faktiskt. Här har jag tagit alla. Och här har vi så små världar. Så den här, det är nu, leder till den här. Och den här. Och nej, nu kan jag kolla regnvägen. Här har, här har jag inte tagit allting. Här har jag inte tagit allting. Nej, det finns värden. Var är regnvärden? Vart är den? Men det är en sån här liten bonusvärld. Jo, där. Men den måste ju leda från... Här. Här. Är det här regnvärden? Mm. Så då är det där har jag tagit allt. Nej. Nej, men nej, inte den där lilla här. Nej. Men allt i huvudet här. Men hur kommer man till den lilla då? Det är något ställe där... Är det ett rum? Antagligen. Det är secret. Åh, gud. Jag blir där. Men då vet du att det finns en sak som... Så här har jag absolut inga ärenden. Nej, kvar. Det är... Ja. Det är klart. Det är... Här har vi två dörrar som jag missat. Alltså. Typ... Den. Och den. Och här... Varför försvinner de? Jag förstår inte. Här har jag inte ens tagit alla guldkuber. Eller guldpixlar. Nej, men det förvånar ju inte. För det var ju massa ställen som... Där, klockan till exempel. Hur gör man för att ta sig dit? Alltså, vad är grejen med klockan? Vad ska man göra där? Ja. Och sen var det där med Tetris-blocken. Hur gör man det? Alltså, det är mycket så här problemlösning. Liksom. Mycket som vi inte är tillräckligt smarta för att lista ut.
Och så dog han och där. Ja, oh, gud. Mm. Nu vet ju inte jag än som jag ska upp eller ner liksom. Nej, utan det är ju någonstans. Just upp, upp är ju inte något alternativ verkar det som. Mm. Jo, kanske här. Ah. Nej, jag tror jag är klar med det här faktiskt. Jag har ju kört det i 50 minuter nu också. Och det hände ju faktiskt lite grann i slutet. Ja, i slutet. I slutet. Så... Alltså jag tror att du måste ta dig upp. För det är säkert något där uppe som du har missat. Men hur du tar dig upp det... Ja, men nu tar du dig ner. Jag vet, det går inte att ta sig upp. Har ju fått sett både de goda och de mindre goda sidorna av det här spelet. Så att säga. Det här känns... Ja, jo, nej. Det här är ju alldeles i början faktiskt. Tyvärr. Så om man inte gillar backtracking så kanske inte det här. Det här är ett så himla solklart köp egentligen. Det här är hembyn där man fick börja från allra första början. Här har jag ju garanterat tagit allt. Nej, men då... Kan du sätta igång kartan när man är här också? Ja, ser du vart du är nu? Två gånger här som jag missat. Nej, jag ser inte vart jag är nu. Eller? Nej, okay, nej, nej, nej. Fast man ser... Nej, man ser inte ens vart gångarna är någonstans. Nej, men jag tänker, vet vilken värld du är i? Det skulle vara skönt att kunna veta det. Om jag är i den världen som blinkar såklart. Vad menar du? Det är den som blinkar, där. Och här är rummen som jag kan gå till. Jag har tagit alla kuber här. Men inte alla kuber i det här rummen. Eller så är det inga kuber i de här rummen. Jag fattar inte. Men det är någonting du har missat i den världen. Nej, alltså det beror på. Alltså de här har ju guldkanter. Men de här har inte guldkanter. Ah, jag skiter i det här. Ja, det får duga och räcka så. Det kommer väl upp en videorecension nästa vecka någon gång. Om jag har kommit vidare i spelet överhuvudtaget. Hej då!